Lapptecken, de är som kartor över livet. De här hopsydda lapparna rymmer berättelser om, som handlar om kvinnorna som har sytt dem. Och nu kommer stora boken om lapptecken. Det här är min konfirmationsklänning, det här är pappas gåbortskostym och det här är min arbetsblus och sådär. Och det som jag tycker är särskilt intressant är ju kvinnornas liv. Hur de har kämpat med väldigt lite material och dåligt ljus och inga pengar. Att de ändå har fått till det på något vis. Det har blivit vackert. Han hade skickat väldigt mycket brev till den här frun då, Hulda. För att de var väldigt förälskade i varandra. Hennes man var i Amerika. När han äntligen hade fått ihop pengarna, då blev han överkörd innan han kom till båten. Så hon fick bara en packe med hans kläder hem till slut. Hon fick gå runt på gårdarna och göra dagsverken så hon fick upp pengar till mat till sig och barnen. Under 50 år från slutet på 1800-talet och en bit in på 1900-talet så utvandrade ju 1 miljon svenskar. Och då hade de med sig det nödvändigaste och bland annat då sina lapptecken. Och i Amerika där var ju då lapptecknen liksom en slags hemslöj som var väldigt respekterad. Här var den inte så aktad. Just det log cabin, alltså stockhuset, det är ju då det vanligaste mönstret både i Sverige och Amerika. Det blev en abstraktion av det timrade huset. En sån här ruta, det är som en symbol för timmerhuset ovanifrån. Då är det ljussidan och skuggsidan på timmerstocksväggarna. Så kikar man ner genom skorstenen och ser man elden som brinner det här röda. Och sen så vandrar mönstren fram och tillbaks. Så det är intressant att se hur det svenska kan influera det amerikanska och tvärtom. Men det här är nog en skräddare som har sytt av sina gamla lappar från skräddare. Så vi kan ha lite roligt där i mitten. Men annars vanliga skräddartecken, de ser ofta ut i den här stilen. Och här är då till och med att man kan se, han har tagit sådana prover så till och med klisterlapparna från proverna är kvar. Och det är lite ovanligt att de var så väldigt... Och det är gåbortskostymer där då, va? Ja, det är alltså säkert. Mörkt, svart och grått. Och sen så är det en nästan orange ruta där. Och jag kan tänka mig att det var lite befriande för honom att klämma till med den rektangeln där mitt i den här gråsvartskalan. Mm, det hade han lite kul. Ja, det här är ett av mina favorittecken. Är sitt av Karin Jakobsson som levde i slutet på 1800-talet. De blev ett lantbruk, hon och hennes man. De hade 13 barn. Och då funderade jag på, vad hade hon för tankar när hon la ut de här bitarna? Man kan se det som ett landskap med tegar och magra jordar och myrar och kanske är det någon skogskärn. Det var kanske en av de få stunder i deras strävsamma liv där de fick en slags tid att skapa, göra någonting eget. Ett lapptäcke, en karta eller en minnesbok eller ett album över människors liv.